Efter att jag får det här mejlet från Sveriges förbundskapten, jag blev uttagen i Sveriges landslag, jag blev hur glad som helst. Jag kommer att spela med Zlatan, oj oj oj, kommer att ta Sverige till VM, det är vad jag tror. BAM! Exakt. Han bara nej, du ska inte spela mot Tjeckien. Jag tycker inte du passar. Så jag bara okej, jag kan sitta på bänken. Han bara nej, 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 stanna hemma. Jag vill inte ens ha dig på bänken. Jag bara, vad ond du är. Som du kan se där, han spelade Elmander istället för mig. Och där under strecket där på Elmander är avbrytarbänken och jag är inte där, så jag är hemma och kollar på den här matchen istället och hejar på Zlatan. Ja, så de gör alltså 1-0 och sen kommer vem annars? Ibrahimovic gör 1-1. Ska vi lyckas vända? Nej! Det lyckas vi inte. Och Sverige ligger trea i gruppen efter tre inspelade matcher. Så managern bara okej, in med dig då. Vem tror att du är, bara en pipunge? Jag bara yes! Jag ska visa dig för att vem jag är och så här. Jag bara yes, jag testar min tröja och sånt. Kolla där, jag står bredvid Zlatan. Oj, jag kan inte tro det. Så jag bara, jag ska göra mitt superbästa. Så jag bara, ge mig bollen. Hadouken! Oj, vilken. Zlatan, ta den. Den kom inte fram. Jag ville så gärna vinna den här matchen. Irland där missar världens läge. Helt CP av dem. Zlatan, jag spelar fram till Zlatan. Men han gjorde inte mål. Så jag bara, det är längst Zlatan. Om inte du gör mål, varför ska jag göra mål? Och så här, jag dribblar bort försvararen. Passar, han skjuter. Oj, mål. Så jag bara, yes, jag gjorde assist. Kom tillbaka hit, Ekdal. Oj, kyligt mål. Jag bara, yes, Ekdal. Så det var min första assist i blågula tröjan. Oj, kolla vad fint spelat. Han tar upp den och skjuter den. Det var fint där. Så jag ser läge där. Jag bara, här, jag springer, jag är fri. Nej. Det var nästan synd. Irland kommer igen. Irland. Och han dribblar bort försvararen. Alltså, nära. De hade så bra lägen alltså. Sen kommer jag istället. Jag lyckas få in ett cross. Och han försöker missa, det går inte. Irland försvararen lyckas inte rensa bollen. Vi har fortfarande bollen. Oj. Ska det bli mål? Jag bara här, passa. Jag fick luft. Skjuter, det går inte. Zlatan man gör inget. Kolla mellan mig och Zlatan. Oj, kolla vilket passningsspel. Jag skjuter. Jag bara, förlåt Zlatan. Man gör inget, du måste ta dina chanser. Så jag bara, yes Zlatan. Kolla här, oj, vilka dribblingsskills. Oj. Jag och Zlatan igen. Zlatan, vad ska du göra? Han passar mig. Jag vill läge. Nej, jag bara skjuter med vänster. Jag blev för ivrig ännu en gång. Jag bara, jag väntar på mitt första 1-0-mål. Irland igen. Oj. Ska det bli läge? Jag vet inte vad han gjorde. Han bara la sig ner. Och Zlatan spelar fram till mig. Jag bara, jag måste passa Zlatan. Jag måste tvunget ta vänsterfot. Det kommer inte till Zlatan. Det kommer visst till Zlatan. Jag bara, yeah, Zlatan! Zlatan! Hallå, Zlatan! Vänta på mig! Zlatan! Alla bara, yeah, Zlatan! Jag bara, jag hann inte. Oj. Nej, jag försökte passa Zlatan här. Det blev vänsterfot och den kom inte till honom. Men våra andra, jag vet inte vem det var som passade Zlatan. Han passade honom. Så det var perfekt. Zlatan kommer klappa mig. Kim Källström tackar också. Jag bara, yes! Oj. Källström och Zlatan, också mina favoritspelare i Sveriges landslag, säger att det var en riktigt bra match av mig. De bara, du spelar faktiskt bättre än Elmander. Men säg inte till någon. Så jag bara, okej. Men 7,3 matchrating nu. Inte dumt. Första matchen för Sverige. Så manager, han bara, bra jobbat. Jag var riktigt stolt över dig. Och inte bara det, alla tidningar, alla fans, de bara, Christian, oj. De älskade mig och sån här. Så jag bara, yes! Så människan kom till mitt rum, han sa, förlåt Christian efter det jag sa. Så jag bara, okej, det är lätt. Det fick vad du förtjänade. Så åker jag tillbaka, flyger tillbaka till Göteborg. Och då är det dags för seriespel i Allsvenskan igen. Vi möter Djurgården, och jag tror det är faktiskt vår hemmaplan. Kolla här, nickduell, jag vinner den! Springer, helt fri. Oj, jag ska passa min kompis. Så är det någon som ligger skadad. Alltså, det är den nickduellen jag sa innan. Alltså, det är samma person. Han dog av den nickduellen av mig. Och jag väger typ ingenting, jag fattar att du har blivit skadad. Djurgården kommer tillbaka istället. Och han missar världens läge. Oj, här kommer jag. Oj, dribblar en, dribblar två, eller? Det är klart jag dribblar två. Dribblar tre? Nej, jag skjuter.
Men det blir inte ett mål. Ah, jag vill göra en sån epic mål. Oj, oj, här. Jag visar mina snabba fötter. Oj, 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 oj. Nej, det är... Oj, oj. Djurgården kommer igen. Han kommer. Han är fri. Han är i straffområdet. Vad ska han göra? Han passar. Vad gör han? Försvarar helt borta. Och han missar inte därifrån. Sjölund bajsar ner oss. I vår egen hemmaplan. 1-0 alltså. Sjölund, äckelfis. Ah, det är Djurgården igen. Djurgården dominerar. Vilket läge. Rätt på målvakten. Sämst är han. Aj, aj, aj. Okej, Göteborg nu. Ska det bli ett mål? Jag skjuter. Han räddar inte ordentligt. Åh, Hansson kommer att fixa det igen. Jag bara, yes! Jag bryr mig inte om inte jag gör mål. Det viktigaste är Göteborg. Göteborg vinner. Jag bara, yes! Zlatan! Inte Zlatan. Hansson, min kompis! Woo! Aj, aj, aj. Alltså, jag hade varit chillare ifall jag gjorde mål därifrån. Men det är lugnt. Han använder sin tå. Istället kommer Djurgården här. Djurgården, helt fri. Vad ska han göra? Vad ska jag ta skott? Nej. Nej, nej, nej. Han gör inte. Han passar sin kompis. Vad gör han? Han tog ett skott. Och jag fattar inte hur han missade därifrån. Nej, sämst är han. Oj, oj, oj. Kolla det här. Jag fattar inte varför han tog skott därifrån. Det är, alltså, som du ser, kolla här. Vilket läge. Djurgården. En gång och en gång. Sjölund. Köttar oss efter att vi reducerar till 1-1. Sjölund reducerar. Nej, inte reducerar. Han tar ledningen med 2-1. Segt. Kolla här, jag dribblar bort honom. Jag var helt fri, han fäller mig. Så jag bara, fis. Så jag bara, passa, passa, snabbt. Så jag bara, jag ska dribbla bort honom. Jag lyckas, jag är helt fri igen. Antar ni mig igen, det är inte sant. Jag bara, domar det straff. Han bara, ej, direkt vad ni köttar den här pipen. Gult kort. Så jag bara, domar en straff. Domar bara, nej, nej, du, klart inte är straff. Alltså jag blev så sur, jag var helt fri där. Så jag bara, ni kompisar, om inte gör mål, jag behöver halshugga er. Åh, ska de göra mål? Ska de? Nej, det är räddning. Åh, de rensade den och jag blev riktigt sur. Och det var faktiskt vår sista chans också. Efter allt det jag gör. 2-1. Djurgården då, vår hemmaplan. Kolla vad deppiga alla är. Alla bara, sitter med varandra. Åh, de sitter vi blir nedskjutna av alla våra fans. Ingen klappar åt dem faktiskt. Alla bara sitter ner och tänker hur de ska döda dem. Det var inte en bra match för mig. 6,4 match rating. Jag hade bara 2 skott på mål. Det är ingenting. Det är sämst. Det var inte alls bra. Jag hoppas jag kan bättra mig för nästa match. Så vi får hoppas på det. Så IFK Göteborg ligger nu 2 i tabellen. Kolla, vi möter Kalmar. Men de är inte ens med bland topp 10. De är under halva sträcket i allsvenska liksom. Så vi bara, vi måste vinna det här liksom. Det finns inget annat. Och här tänkte jag visa... min position i laget. Jag spelar faktiskt, vad blir det? Höger anfallare. Right forward. Alltså innan matchen ens började, han inte ens blir en minut. Han är McDonald, jag vet inte, deras djur är det typ. Han kommer och skjuter det där läget. Och jag fick, det var nästan mål där. Kolla här, McDonald igen. McDonald, vilket djur han är. Alltså jag visste inte att de hade ett djur där i Kalmar. Okej, ska det bli mål här? Hur ska det bli? Hur ska det gå? Hur ska det gå? Bajs också. Bajs. Vilket mål han gör. Ribba in. Alltså, han köttade sönder oss. Kalmar igen. Kalmar! Kalmar tar ledningen, alltså 1-0. Så vi kan inte göra något. Istället kommer jag. Skottfintar. Helt fri. Jag skjuter. Holy baby, jag får in den också. Woo! Jag reducerar, jag säger bara, McDonald, kasta McDonald. De bara, bra jobbat Christian, bra, kom igen. Kom igen, vi måste vinna det här. Du gör ett mål till Christian, så jag bara, okej, jag ska försöka. Alltså vilket fint mål där. Istället är det Kalmar. Vad gör Kalmar? De passar runt i straffområdet och de får stolpe och han skjuter in den. Men nej, det var faktiskt offside. Nej, men om den första den kom in så hade det blivit mål, men det var stolpe. Istället, Kalmar igen. Kalmar. Vår målvakt, han räddar oss från ännu ett fiaskomål. Alltså den här backen, han kommer dö. Jag kommer halshugga honom. Kalmar helt fri där. Vad gör han? Han passar. Och han missar inte därifrån. Det gör han inte. Nej, nej. Den där backen, han förstörde allt. Bara för att han, jag vet inte, gjorde ballett eller någonting så bajsade han hela vårt lag. Och han, kolla, han lyckas få in den också. Kalmar, ännu en gång bistakleta försökte han. Men det gick inte. Göteborg, vår sista chans. Det är 90:e minuten. Jag är inne i straffområdet. Vad fint vad det är för inlägg, kompis. Kalmar rensar den. Istället så kontrar de. De kontrar, de leker i vårt straffområde. Passar, holy pipa, skjuter rätt på målvakten. Annars, jag vet.
Sämst. Kalmar köttade verkligen oss. Jag fattar inte att de är under halva sträcket i allsvenskan. Så som de spelar mot oss. Jag hade bara 2 skott på mål. 6,8 match rating. Det är inte... Det var ännu en dålig match. Det är inte mitt fel, jag är försvarare. De kan inte passa mig ordentligt. vad ska man göra? Jag gjorde mot ett mål i alla fall. Det betyder att Göteborg är 18 poäng. Och fortsättning följer i nästa episod.